Kära fullmäktige ledamöter, då är vi gått fram i tid och då förklarar jag det här fullmäktigemötet för öppnat igen efter ajourneringen. Och jag ska meddela att Agneta Jansson, Kristdemokraterna, har avbrutit sin tjänstgöring här. Hon var nog inte riktigt kry, så att hon har lämnat här. Vad gör vi, så är vi intakt då. Vi går på ärende nummer 6. Eller ärende 6. Och det handlar om en avsägelse från samtliga politiska uppdrag vid Vårgårda. Och det är Åsa Hallberg, Kristdemokraterna, som har inkommit med en skrivelse och avsäger sig då samtliga uppdrag, ledamot i fullmäktige och ledamot i valberedningen. Och det är förslaget till beslut att vi ska godkänna avsägelsen och ger valberedningen uppdrag att återkomma med förslag på ny ledamot i de här författningarna som hon har funnits. Finns det fler förslag? Kan vi besluta enligt förslaget? Ja. Svaret är ja. Nästa ärende heter förstärkt månadsuppföljning. Och det kan vi väl säga så här att kommunallagen har givit möjligheter att det som då tidigare var ett bokslut, ett tertialbokslut, alltså det första för varje år, har nu gått över att bli lite enklare och kallas en förstärkt månadsuppföljning. Och det här har diskuterats i kommunstyrelsen. Och där har diskussionen funnits och det finns vissa avvikelser, så kommunstyrelsen för sin del har beslutat att upprätta uppdragsförvaltning att upprätta en åtgärdplan. Men när det gäller fullmäktiges beslut så föreslår kommunstyrelsen att kommunfullmäktige godkänner upprättande månadsuppföljning per april månad 2015. Kan vi anse att ärendet är föredraget? Jag lämnar ordet fritt. Bengt Hilmersson, Centerpartiet och kommunstyrelsens ordförande. Herr ordförande, fullmäktigeledamöter och åhörare. I den här förstärkta månadsuppföljningen så följs det ju upp bland annat ekonomi, och jag tänkte bara ta den. Den pekar på att verksamheten går 4 miljoner back som läget ligger just nu. Det är ett utökat antal hemtjänsttimmar som vi nyss pratade om. Och det är några placeringar som kostar en del pengar framför allt. Men samtidigt har vi då fått oväntade inkomster i form av AFA-pengar, vilket gör att verksamheten går 0,7 miljoner plus. Det som är den stora posten och som oroar mycket, det är att vi tappar väldigt mycket statsbidrag av någon anledning. Närmare 6 miljoner, skatteintäkterna ökar med 1 miljon ungefär. Och sammantaget så gör det här att vi ligger på ett resultat på 4,4 miljoner plus. Det är dock bara 1,2% av skatteintäkterna och vi siktar ju på 2%. Så i princip så pekar hela budgeten på, och vi har ju fått inkomstförstärkningar också, att vi går baklänges just nu. Det oroar oss och vi har därför i kommunstyrelsen beslutat att kommunförvaltningen ska ge förslag på åtgärder, som ni ser i beslutsprotokollet där, och att de ska återkomma med förslag på åtgärder i både augusti och september. De tänkte komma med några i augusti och några i september. Så kommunstyrelsen väntar på det här och vi hoppas att skatteintäkterna framförallt får bättre prognoser, för de är lite svåra för oss att påverka annat än med skattehöjningar då, och det kan man inte göra i efterhand. Så viss oro följer kommunstyrelsen budgetläget just nu. Ja. Ingen mer som önskar ordet, kan vi då anse att debatten är avslutad i denna fråga? Ja. Och då finns det bara ett förslag till beslut, och det är kommunstyrelsens förslag som då föreslår att kommunfullmäktige godkänner
upprättat förstärkt månadsuppföljning per april månad 2015. Kan vi då besluta så? Ja. Svarar jag. Nästa.